är det första advent och vi får också öppna första luckan i vår julkalender. Och julkalendern har också börjat. Men i dagens video tänkte jag faktiskt visa när jag och min pappa gör pepparkakshus. Och jag vet att man kan göra pepparkakshus på massa olika sätt. Vissa de köper ju färdig deg och ja, gör pepparkakshus. Vissa köper färdiga pepparkakshus. Men min pappa, han gör mallarna till pepparkakshuset själv. Så han tar alltid först ett papper, målar ut hur han vill ha sitt pepparkakshus. Eller vårat pepparkakshus. Så målar han det. Sen så skär han ut i kartong och så klistrar han ihop det och ser om det funkar. Och efter det så ser han ju om mallen funkar och i så fall så tar han den mallen och så gör vi pepparkakshus av det. Så våran pepparkakshus är såna som min pappa har kommit på själv. Så det är faktiskt jättekul. Men vi kör väl igång videon. Climb down the chimney at the speed of light while
went dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Santa's busy saying ho, ho, ho. We're feeling jolly, eating Christmas cake. And then we go skating on the frozen lake, saying hi to every friendly face. And later we warm up by the fireplace. Carolers are singing outside our door, lovely songs we all heard before. As they walk hos han. Och alltså, jag är så nöjd med min. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte att klicka på tummen upp. Kommentera gärna hur ni brukar göra, om ni har en tomteby, om ni brukar göra pepparkakshus. Det hade varit så kul att veta. Dela och prenumerera, så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv och en bra första advent. Hej då!